til frontkoalisjonen er spisse i sitt budskap når det gjelder møtefri vei. Men samtidig så er en veldig opptatt av å lytte til fagmiljø og andre sine erfaringer, alt med tanke på å forhindre møteulykker. Og da ligger det veldig nært å kunne se til nabolandet Sverige. Ifølge Statens vegvesen og Trafikkverket så har Sverige 4500 kilometer møtefri vei. Norge har 500 kilometer. Svenskene bygde i fjor 200 kilometer møtefri vei, mens vi bygde 25. Planen for oss i år er fortsatt 25, mens nabolandet øker til 230. Veibudsjettet i de to landene er omtrent like store. Så la oss vende oss til Torstein Berg fra Trafikkverket i Sverige. Hva erfaringer har dere som vi kan ta med oss videre? Vær så god. Tack. Jag heter alltså Torsten Berg och jag var projektledare för mitträckesutbyggnaden i Sverige under en ganska lång period. Så jag kunde prata i flera veckor här om jag hade orkat, om stort och smått kring det här. Och för mig så var det här väldigt trevligt yrkesmässigt och sen har det liksom gett mig möjligheter att åka omkring och skryta i en massa andra länder och till slut även i Norge. Så det är himla kul att vara här. Och jag tänkte försöka ge då en bred överblick över ungefär vad som har hänt i Sverige över åren. Och Sverige var väldigt tidiga med att bygga motorvägar. Den första motorvägen i Sverige, den öppnades 1953 mellan Malmö och Lund. Den var projekterad redan före andra världskriget. Det var en blå kopia utav, man får säga så, Hitlermotorvägen. Och sen, och det var ju en lågstandard motorväg i princip utan vägrenar. Det var inga av- och påfarter med mera, med mera. Och sen så kan man säga att svensk vägpolitik, den har drivits med nästan en politisk samstämmighet att Malmö, Göteborg, Stockholm skulle det vara motorväg på sikt. Och det är man fortfarande överens om. Sen när man kommer Göteborg, Oslo och från Stockholm norrut längs kusten, då har det varit mer olika åsikt över åren. Och mellan Stockholm och Göteborg har det också varit politiska problem eftersom där finns alternativa vägar och olika politiska uppfattningar om vilken av de vägarna man ska satsa på. Och därför har det där tagit mycket längre tid. Och från då den här första motorvägen 1953 så blev det ju bredare och flottare och dyrare att bygga motorväg och bättre och bättre. Till någon gång på 90-talet då man satt emot politiskt och sa nej, nu får det vara slut, det måste bli billigare, det måste ge mindre intrång och så vidare. Och då så prövade vi att försöka sänka ner mot den ursprungliga, om man får säga, Hitlermotorvägen. Så vi byggde ett par projekt i stort sett utan vägrenar i förhoppningen då att det skulle kunna ge goda resultat. Det fanns också en idé som var modern även i Norge då, att det var själva intrycket utav den fyrfältiga vägen som skulle vara farligt. Och därför så försökte vi också driva att man skulle ha enkla trafikplatser. Men motståndet regionalt var så stort så det blev aldrig några enkla trafikplatser. Och de här smala motorvägarna, de hade då under en kort period sämre säkerhetsresultat än vad vi hade föreställt oss. Och dessutom inträffade några enstaka dramatiska olyckor. Och över tid så har det blivit en kompromiss. Så nu gör vi någonting som är lite mitt emellan. Som är en kompaktare sektion. Den är 21,5 meter bred istället för den gamla 26,5 meters sektionen. Och vi har, som det står längst ner där, 40% bättre trafiksäkerhet på den här mer kompakta motorvägen än vad vi har på motsvarande gamla breda motorvägar. Och det är de smalare vägren
med smalare körfält, med smalare mittrems än tidigare. Och skälet till den här högre trafiksäkerheten, den föreställer vi oss primärt beror på att det är så mycket bättre sidoområden på de här nya motorvägarna och att betydelsen ur trafiksäkerhetssynpunkt utav vägrenar och körfältsbredd är kanske mycket mindre än vad man ibland föreställer sig. Och här är ett exempel på det här. Det här är en motorväg byggd i början på 80-talet, eller mitten på 80-talet, när vi var som bredast, flottast. Här är 13 meters mittremsa, det är flacka slänter. Här har kommit en förare i en alldeles ny Audi på den tiden. Han har kört i 130-140 inom de så kallade systemgränserna, enligt nollvisionen, antagligen somnat. Och åkt genom mittremsan och den här mittdelen av mittremsan som har varit till då för buskage, den har fungerat som en ramp, skjutit av honom, han har flugit över motsatt körfält och kraschat på taket och dött. Och det här är ett av oändligt många indicier, menar vi. Jag kunde stått här och rabblat hur länge som helst. Att tittar man strikt ur bilsäkerhetssynpunkt så är räcke enligt vårt förmenande fullständigt överlägset allting annat när det gäller då svåra olyckor när det gäller bilar. När vi inte haft råd i Sverige att bygga motorväg så har vi lärt oss från USA framförallt och från Tyskland hur ser den allra bästa tvåfältsvägen ut, och så byggde vi sådana med då 12-13 meters bredd som såg ut ungefär så här. Och när de var som allra bäst så var det utan anslutningar och med planskilda korsningar. Och där föreställde vi oss alla vi i min ålder som har gått i skolan och blivit trafik- och vägingenjör. Det här var det bästa man kunde göra. När vi då började få olycksstatistik på 90-talet, då hade vi ungefär 400 dödade på 10 000 mil statliga vägar i Sverige. Det visade sig då att 100 dog på de här 13 meters vägarna som bara var 300 mil utav vägnätet. Och huvudsakligen så dog de antingen i mötesolyckor som i Sverige är att man tappar kontrollen över sitt fordon. Det är ingen omkörning inblandat enligt polisrapporterna och så kraschar man med ett motriktat fordon. Eller också så är det en singelolycka, och svåra singelolyckor i Sverige och även i Norge tror jag sker i ganska stor utsträckning mot mitten. Och sämst utav allt, det var den här breda 13 meters motortrafikleden med 110 km i timmen. Det var den farligaste vägtypen som fanns i Sverige, visade sig. Och enligt vad vi hade lärt oss i skolan så var det den näst bästa som skulle finnas. Det är likadant då som jag har sett bilder här på förmiddagen från Norge. Tittar man på vanliga tvåfältsvägar som är ökande trafikflöde så minskar singelolyckorna och ökar mötesolyckorna. Och det är vad de här bilderna visar från svensk statistik. Och de visar att någonstans vid 3-4 000 fordon i Sverige så är den självklara trafiksäkerhetsåtgärden i Sverige att försöka åstadkomma ett mitträcke. Det är det som i förhållande till pengainsatsen slår allt annat när det gäller att åstadkomma trafiksäkerhet i Sverige igen. Och det som kanske har skilt då Sverige från många andra länder när den här diskussionen har kommit upp, det är att vi hade kravet på oss hitta en billig, tidigare vi då pratat om fantastiskt flotta, dyra motorvägslösningar. Här fick vi uppgiften att hitta på något billigt. Det här var på 90-talet och räntan hade varit upp i 500% och allt det här i Sverige. Va? Så det skulle vara billigt, det vi skulle föreslå. Och det är ganska självklart, vad skulle, med den olycksbilden och billigt, också en väg som är 12-13 meter bred. Vad göra?
jord trycka in ett mitträcke som vinglar sig som en boa och sen en 2+1 lösning. Det är ju uppenbart att det borde ha möjlighet att ta bort en väldig massa av de här svåra olyckorna, och det borde kunna vara väldigt billigt. Och från det här förslaget kom till det första vägprojektet öppnades, så tog det över 3 år. Och det var ju för att man var tvungen att övertyga någon regional vägchef som enligt lagen var ansvarig för vägen. Och man var dessutom tvungen att på den tiden övertyga länsvägnämnden, där de viktiga politikerna i länet satt, att satsa på den här åtgärden. Det tog 3 år. Och det var nästan lotteri var det eventuellt skulle hamna någonstans. Och till slut så bestämde vår vägdirektör: ni är tvungna att ta ett projekt var i den här satsningen för att fördela ansvaret. 1 år efter att det första projektet hade öppnats för trafik blev vår vägchef inkallad till transportministern, som undrade varför vi inte var snabbare i utbyggnaden. En sån otroligt dramatisk förändring var det, va? Och det som hände då, det var att vi hade de här motortrafiklederna utan anslutningar och så vidare, där det var enkelt att genomföra det här förslaget. 2 år senare var alla de motortrafiklederna ombyggda med mitträcke för driftpengar.